jämn bra klunga, jämn fart hela loppet. Vi körde förbi depåerna också och bara fart. Helt underbar. Perfekt väder, inte för varmt. Bra vindar, lite sidvind. Men rulla på bra. Toppen. Strålande fint väder. Nästan ingen vind. Ja, det var himla trevligt lopp tycker jag. Och så blev jag trött också, det är bra. Eller om det var 15. Känns som 16. Fin i bena idag nu. Trött. Vad var bäst idag då? Det var sista sträckan på Democenter. Mycket roligt. Jag skulle kunna ta den från början istället. Jag var pigg. Det är så fint. Körde riktigt bra tillsammans, körde ihop, hjälpte varandra, stöttade när det blev luckor och så körde vi tillsammans. Perfekt vätternträning. Jättebra, kalasväder, kanonfint arrangemang, jättemysigt.